säcket, baby. Det har gått flera veckor, baby, sen vi låg där hos dig. Och du frågade mig, ska vi göra något äckligt, baby? Jag blev tagen på sängen, baby. Jag låg där naken och ängslig, baby. Men det kändes okej när du visade mig hur man gör någonting äckligt.